اصلا یک از گنجانی هر چه داشتی کرده ل ل سوئد کاملاک پیجی هیا ل اینستاگرام ل توییتر ل یوتیوب و ویدیوی زور جوان به هم دینه سرارت بکردستان نوی سرجم کانال کانیشی اوه Everything About Kurdistan بو خوی زیاد سرارت با اقصاد کردستا بس تا خیلی چه داشتی کانی بکن بخیر و تحسیان زر سپاس Kära vänner, mina kamrater, vi har samlats här idag för att Bakur blöder, Bashur blöder, Rojava blöder, Rojalat blöder. Hela Kurdistan blöder. I Rojalat, Iran-okkuperade Kurdistan, har hundratals dödats, tusentals gripits och skadats. Vi vet inte hur många som avrättades den 15 oktober 2022 när iranska polisen satte Evin-fängelset i brand och systematiskt avrättade fångarna där vars majoritet hade kurdiskt ursprung. Mina vänner, jag kan rada upp alla hemskheter, övergrepp och förtryck av vad iranska regimen utsatt oss kurder för sedan 1979 och innan dess också. Och vi är alla medvetna om att detta inte kommer sluta förrän regimen faller. Om inte någon förändring sker så fort som möjligt. Idag fick vi beskedet att iranska moralpolisen läggs ner. Ett beslut av den iranska regimen för att få slut på revolutionen och på demonstrationerna i landet. Låt er inte luras av iranska regimens försök att behålla makten. Låt revolutionen leva. Vi har ett särskilt ansvar, vi som lever dagligen här i Sverige, under trygghet och säkerhet. Att se till att våra systrar och bröder inte revolutionerar och dör förgäves. Att vi får ett stopp på lidandet och blödandet av våra systrar och bröder. Hela världen skriker idag Jin Jian Azadi, ett begrepp som myntades av våra modiga krigare i Rojava. Vår kamp hörs och vår kamp lever. Förtrycket har funnits så länge att det normaliserats idag. Kurder i Rojalat får inte ens ha sina egna kurdiska namn. Våra bröder och systrar i Rojalat i östra Kurdistan går runt med dubbelidentiteter, dubbla namn, där det kurdiska står i skuggan och förblir förtryckt och dolt. Så, Jina Amini heter hon och ingenting annat. Det är vår plikt, varenda en av oss, att se till att världen vet vilka som fallit offer för revolutionen, för vår frihet, för våra rättigheter och till vårt liv. Länge leve Nika Shakarami, 17 år från Khurmawa i Luristan, Rojalat. Länge leve Amir Hussein Bastami, 16 år från Kermashan i Rojalat. Länge leve Abdullah Mohammed Pur, 16 år från Urmia i Rojalat. Länge leve Amir Fuladi, 16 år från Shabad i Rojalat. Länge leve Amin Marifat, 16 år från Shnu, Rojalat. Länge leve Jina Amini, 22 år från Saqez, Rojalat. Mina vänner, jag har en lång lista av namn på martyrer som jag vet vi alla känner till. Nu är det vårt ansvar att se till att dessa namn lever vidare. Så allihopa, jag vill att ni sträcker upp handen, knyter era nävar hårt och ser efter mig. Kestalet kurd merdua. Kurd zindua. Låt ingen säga att kurder är döda. Låt ingen säga att kurder är döda. Kurder lever vidare. Kurder lever vidare. Kurder lever vidare. Kurder lever vidare. Länge lever revolutionen, länge lever Kurdistan och den kurdiska kampen. Länge lever revolutionen, länge lever Kurdistan och den kurdiska kampen. Och alla våra martyrer i alla delar av Kurdistan. Alla våra martyrer. Och alla delar av Kurdistan.
Jin jian azadi. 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 Tack så mycket för er tid.